Åhörare. I söndags sköts en man i Hjälbo centrum. Ytterligare 5 personer fördes med skador till sjukhus. Polisen hade kraftsamlat efter några dagars upplopp. Likväl läggs en ny dödlig skjutning till statistiken. Ännu en människa förlorad till det dödliga våldet. Ännu ett utsatt område där skjutningar och våldsamheter bryter in i den hederliga majoritetens vardag. Sverige sticker ut i våldsstatistiken internationellt och våldsstatistiken i utsatta områden har kommit att sticka ut i Sverige. För bara några veckor sedan tog jag upp i mitt vårtal om liknande våldsamheter. Platsen var annorlunda med händelserna lika oroande. Då bränderna i Eskilstuna, i helgen upplopp och skjutning i Göteborg. I veckan en skjuten man i Husby och en gravid kvinna i Malmö. Imorgon är det kanske i Botkyrka, i Borlänge eller i Enköpings utsatta områden som friden störs. Så kan vi inte ha det. Samhället får aldrig vänja sig vid detta våld. Den känsla av otrygghet som medborgare runt om i vårt land bär på får aldrig normaliseras. Att stoppa dessa våldsverkare är vår tids viktigaste politiska uppdrag. Rättsväsendet ska stärkas och polisen ges fler befogenheter. Fler ska få skydd att våga vittna och fler farliga människor ska låsas in längre. Samhället måste stå på den hederliga majoritetens sida. Samhället måste återta kontrollen över kriminalitet. Handbok för superhjältar, Röda masken. Det här är den bästa bok som Sabrine någonsin har läst. I rasande fart så sammanfattar hon handlingen som innefattar både en mormor som dör, ett gäng mobbarkillar som blir snälla, men också en elak räv som försöker kidnappa en president. Hon är 8 år gammal och går i Knutbyskolan i Rinkeby. Och i lördag så skrev Svenska Dagbladets Karin Turfjell om Röda masken, Sabrine och projektet Läslust i Rinkeby. Tack vare lokala liberala politiker som Jan Jönsson och det statliga tillskott som vårt parti har varit med och fattat beslut om kan man kommande 5 år, och gärna längre om liberalerna får bestämma, göra sociala investeringar likt Läslust Rinkeby. Och runt om i landet är liberala politiker detsamma. De sätter skolan främst och förstår samtidigt att ordning och trygghet kräver polis och socialtjänst. Ska vi vända utvecklingen i utsatta områden, så som Rissne och Vivalla, ja, ska vi vända utvecklingen i Finsta, i Upplandsbro, där jag själv är uppvuxen, då krävs fler poliser och bättre lagstiftning. Men än viktigare är att fler 8-åringar får möjlighet att läsa den bästa bok de någonsin läst. Ska vi vända utvecklingen måste vi tala öppet om problem som bilbränder i Eskilstuna, skjutningar i Hjälbo. Men vi får heller aldrig svartmåla verkligheten. Järva med omnejd är också lässatsningar. Det är drivna unga företagare i entreprenörstävlingen Shift. Det är fantastiska författare Lena Andersson. Det är också underbara sångerskan Cherie. En sak jag lärt mig efter många år i arbete med dessa frågor är att ska vi göra förorten bättre måste de politiska partierna lära sig läxa. Då kan förortens problem inte bara bli en fråga för högtidstalen. Därför går Liberalerna till val på förortslyftet, vår plan, för att Sverige inte ska ha några utsatta områden 2030. Se det som en varudeklaration. Med Liberalerna vid makten sätts problemen i förorten i fokus. Med Liberalerna vid makten lär sig fler barn att älska böcker. Med Liberalerna vid makten ska fler i Järva komma i arbete. Med Liberalerna vid makten ska landets alla Hjälbo, Järva, Eskilstuna bli trygga från våld och kriminalitet. Tillsammans lyfter vi Sverige. Vänner! Utanförskapet finns rotat i alla delar av Sverige, men dess form och djup skiftar.
Det finns de i utanförskap i vårt digitaliserade samhälle. De är utanförskap för att assistansen inte möter upp de vård- och omsorgsbehov som finns. De är utanförskap på grund av missbruksproblematik. Och de är utanförskap för att de inte släpps in på arbetsmarknaden. Det är därför som liberalernas engagemang alltid är som störst, där friheten är som minst. Det är därför vi gång på gång återkommer till problemen i utsatta områden. Jag vill att Sverige ska vara ett land där alla känner trygghet och frihet. Där alla barn växer upp med lika möjligheter och livschanser. Ett land och ett samhälle där människor känner full delaktighet i. Ska vi vända utvecklingen krävs förslag inom fler politikområden. Men låt mig uppehålla mig vid skolan. Ingen elev ska lämna grundskola utan att kunna läsa, skriva och tala god svenska. Ingen elev ska lämna grundskola utan behörighet till gymnasiet. För vi vet att en fungerande skola, det är den bästa socialpolitiken. En fungerande skola, det är den bästa integrationspolitiken. En fungerande skola, det är den bästa jobbpolitiken. Därför håller inte att skolorna i förorterna inte är bättre rustade. Redan för 20 år sedan så skrev författaren och Tenstabon Lena Andersson i romanen Var det bra så? Om livet i en skola i de här delarna av Stockholm. Bristerna var redan då många och hopplösheten stor. I en nyckelscen i boken så byter den ambitiösa Leila skola till en annan skola i innerstan. Förortsskolan dög inte. Skolkamraternas ordförråd var skrämmande litet och bristen på ordning i skolan skrämde Leilas pappa. Som förälder så vill man göra de bästa valen för sina barn. Som elev ska du ha rätt att välja skola. Det är inte alltid så att kommunens tjänstemän vet bäst vad som är bäst för just dig och din familj. Men allt för länge har det systemfel som gjort att Leila måste byta skola inte åtgärdats. Allt för länge har berättelser liknande dem Lena Andersson inte följts upp av insikten att skolan i förorten måste ges bättre förutsättningar. Att lärarna i förorten måste få stöd att utföra sitt arbete på bästa sätt. Det ska vara naturligt för de bästa lärarna att vilja söka sig till skolorna i Järva. Det ska vara lika naturligt att de bästa elever söker sig hit och inte bara härifrån. Jag var en gång integrationsminister för att jag just ville att barn i Järva skulle växa upp med lika möjligheter som barn i Villa förort. För att problem med hedersförtryck skulle lösas. Vi fick en del gjort under de åren, men mycket var svensk politik inte redo att ta tag i. Det gällde språkets betydelse, det gällde kampen mot extremism. Inte minst så gällde det frågor som rör invandrade kvinnors rätt till frihet. Jag lämnade politiken när jag kände att jag inte kom längre i dessa frågor. Men jag är tillbaka och det är för att jag har fortfarande en bergfast övertygelse om att situationen i utsatta förorten kan vändas. Till det positiva hör att fler partier nu tvingats förhålla sig mer objektiva till problemen i förorten. Ingen kan längre förneka den ofrihet som drabbar de boende i utsatta områden. Analysen är gjord. Nu diskuterar vi åtgärder. Inte minst har det stora borgerliga partiet Moderaterna, som ibland då var en bromskloss i mitt arbete, lagt om kursen. Allt fler borgerliga partier skriver nu under den liberala parollen att ställa krav är att bry sig. Och det skapar därmed bättre förutsättningar att komma längre. Med Liberalernas förort, Moderaternas integrationskommission och dess stora överlapp så har möjligheten att vända utvecklingen i utsatta områden förbättrats. Med detta bedömer jag att våra två partier kan enas om förbättringar för att fler i utsatta områden kan komma i arbete. Att barn ska klara behörighet till gymnasiet och att tryggheten ska öka. En ny borgerlig regering kan säkerställa att inget område i Sverige ska behöva klassas som utsatt.
Utvärdera mig på jobben, sa Stefan Löfven 2014. Nu ökar långtidsarbetslösheten och utanförskapet. Och regeringen vänder och vrider på siffrorna, de siffrorna som de ville bli utvärderade på. Vi behöver återupprätta arbetslinjen. Fler måste känna friheten att tjäna en lön på eget arbete. Det är fortfarande så att det lönar sig dåligt att gå från bidrag till arbete. Ibland lönar det sig inte alls. I ett hushåll med föräldrar med fler barn så riskerar familjen att gå back ekonomiskt om den ena föräldern börjar jobba. Dagens utformning av bidragssystem i kombination med höga skatter trycker människor längre bort från arbetsmarknaden. Det är förödande. Det sänder budskapet att det inte spelar roll om man kan försörja sig själv. Det skickar signalen att det går bra, lika bra, att leva på bidrag. Det vinner ingen på. Denna kravlösa inställning bidrar till att många barn och unga i utsatta områden upplever att det har liten chans att lyckas i livet. De upplever låga förväntningar och de uppger det i en rapport från Barnombudsmannen att de upplever att de bor i förlorande stadsdelar. Bland unga pojkar i förorten känner en av tre att det kommer bli svårt att hitta ett jobb när de blir vuxna. Och så kan vi inte ha det. Därför behövs det fler vuxna i arbete. Det behövs fler förebilder. Fler vuxna ska gå till arbete för att en ny generation ska förstå att egen försörjning är möjlig. För att det ska bli möjligt så vill Liberalerna gå till val på att göra det mer lönsamt att gå från bidrag till arbete. Vi vill fortsätta sänka skatten för de med lägsta löner. Med 1000 kronor mer kvar i plånboken så lönar sig bättre att arbeta. Vi vill reformera försörjningsstödet för att stimulera till arbete. Stödet till egen försörjning ska alltid vara normen. Försörjningsstödet ska förbli ett undantag. Fler i utsatta områden kan, vill och ska jobba. Det behövs fler företag för att de fler ska kunna komma i arbete. Inget första sommarjobb utan en matlivs. Ingen sidoinkomst under studietiden utan möjligheter att köra bud. Därför vill vi förenkla regler för sådan som deklaration, bokföring och fakturering. Anledningen är enkel. Det ska vara idéer för framtiden och fler anställda som upptar en entreprenörs tankar. Inte fler blanketter, inte fler lagar. Slutligen, Liberalerna har kämpat för kvinnors rättigheter i över 100 år. Det är en självklar del av liberalismen att varje enskild person, oavsett kön, ska ges möjligheter att nå sin potential. Därför är självklart också att kvinnor med bakgrund i andra delar av världen ska ha samma frihet som alla andra i Sverige. Det förutsätter att vi gör upp med hederskulturen. Det förutsätter att vi gör upp med de låga förväntningarnas förtryck. Det förutsätter att fler ges möjligheten att behärska svenska. Kanske allra viktigast så förutsätter det att fler tar sig in på arbetsmarknaden. Det är nu 2 procentenheters skillnad i sysselsättning mellan män och kvinnor i Sverige. Det är historiskt, det är fantastiskt och det förtjänar att uppmärksammas. Men i förorterna så är skillnaden 5% eller 5 gånger större. Och den ordningen kan vi inte acceptera. I åratal har bidragssystem och dåliga integrationsinsatser cementerat ojämställda könsroller och hållit kvinnor borta från arbetsmarknaden. Idag presenterar vi därför ytterligare en del av förortslyftet. Vi vill se en ny reform av föräldraförsäkringen. Vi vill öronmärka månader i föräldraförsäkringen på grundnivå. Det är en lucka i lagen när den som arbetar styrs mot jämställda val med hjälp av öronmärkta månader. Men den som inte är i arbete och bara har rätt till grundersättningen hålls kvar i ojämställda strukturer. Där behoven för jämställt uttag är kanske som störst, där har samhället minsta förväntan på att de ska ta ut jämställt. Så kan vi inte fortsätta.
För att ändra på detta så vill vi att föräldraförsäkringen på grundnivå ska öronmärkas med vardera 90 dagar, med 90 dagar till vardera förälder. Det ger ökad jämställdhet och det ger ökad möjligheter till arbete. Och detta är liberal integrationspolitik i praktiken. Idag föreslår vi vidare att flerbarnstillägget ska reformeras. Dagens flerbarnstillägg med dess olika nivåer har kommit att bli en kvinnofälla. Jag möter kvinnor i utsatta områden som känner en förväntan att skaffa fler barn. Just som svar på den konstruktion som flerbarnstillägget har. Alla barnfamiljer ska ha rimliga levnadsvillkor, men samhällets stöd får aldrig bli en fälla, varken för den kvinna som inte vill ha fler barn eller för den kvinna som vill in i arbete. Därför vill Liberalerna att flerbarnstillägget ses över och reformeras så att det motverkar dessa effekter. Det ska löna sig att arbeta också i flerbarnsfamiljer. Vänner, jag beklagar att förra årets Järvaveckan ställdes in. Det hade varit min första Järvavecka, men nu är jag här. Inte en dag sedan dess har gått utan att mitt parti har jobbat med förortens problem. Inte en dag har gått utan att vi har utvecklat ny politik och ställt krav på regeringen att vidta åtgärder för att vända utvecklingen i utsatta områden. Jag återvänder därför med nya förslag om fler i arbete, fler förslag om en bättre skola, fler förslag om ökad jämställdhet. Jag kommer att återvända nästa år och året därpå tills vår plan är satt i verket. Förorten ska inte förknippas med bilbränder och våldsamheter. Förorten ska vara skaparkraft och livsdrömmar som förverkligas. Jag heter Nyamko Sabuni, jag är partiledare för Liberalerna. Det är riksdagsparti som vill och kan göra mycket för att vända utvecklingen i de utsatta områden. Tack för att ni lyssnat.